Inte en enda råtta har vi sett här nere hittills, vilket är helt sjukt om man jämför med tidigare när jag har varit här. Alltså det har kryllat utav råttor, men det har ju då som sagt varit i Phuket de andra gångerna. Inga råttor och kanske typ 2-3 kackelacker. Det är fan inte mycket. Jag tror jag får thailändska loppor. Jag skojar. Det kliar faktiskt, men jag tror inte det är några loppor. God morgon och välkomna till nästa Thailands vlogg här. Då ska vi se, jag vet inte, man säger väl inte ens heller vad det är för någon dag eller någonting så här. Jag kan väl säga vad det är för dag idag. Det är tisdag, klockan är 08:51 nu. Vi har precis varit och käkat frukost. Och alltså på förra hotellet, ni får nog kika typ på förra videon om ni inte har sett den och sen den här. Men på förra hotellet var det skitdålig frukost och det är det här också. Och det tycker jag, det förstör faktiskt en del av min upplevelse här i Thailand. För det är någonting som jag minns det som någonting helt fantastiskt sen tidigare jag har varit där. Det är klart att det är olika. Men jag har bara upplevt bra tidigare. Med massa juicer och pannkakor och gigantiska liksom så här valmöjligheter. Nu är det mer så här varm mat de serverar och jag kan inte äta varm mat på morgonen. Jag är trött i alla fall för att man kommer över det. Jag presenterar här nu dagssituationen när man säger för tillfället. Jag är trött för att jag har satt upp i natt och redigerade vloggen då som ni såg tidigare. Men jag har inte fått upp den ännu i pratande stund. Men det måste jag försöka kämpa lite med så jag kan få upp den. Jo, i den videon då insåg jag vilken jävla ful turist jag är. Vi ska lämna här idag och åka till ett annat hotell. Så att, och en annan ö också. Så det blir äventyr idag igen. Hej Sari, god morgon. Så att om jag ska hinna filma hur det ser ut här där vi bor så får jag göra det nu. Visst ser det ut här, alltså speciellt på kvällen, så det ser det ut som att det är typ så här tillfälligt, att det inte finns på riktigt. Som att vi spelar in film här bara typ. Kan man sitta här ute och gotta sig? Men du ska bara filma innan ni har rotat i hela rummet. Ja, jag vet. Nu är det skitstökigt, men det är ju så. Det är ju man städar upp alla sina... Kappe? Ja. Vill du ha t-shirt på eller vill du ha den där vita tröjan? Vad tänker du? Jag tänker att jag ska ta den vita långärmade tröjan. Det här då ser man liksom direkt när man kommer in. Rummet är väldigt fräscht. De är bra på att hålla det rent. Liksom jag har inte sett någonting som gör att jag inte tycker att det är nice liksom när det kommer till det. Jag gillar allting med det här hotellet. Förutom frukosten då. Det är verkligen grejer allt här nu. Men det, jag tror det blir så här för de flesta när man är iväg. Jag vet inte. Man har liksom ingen ordning. Ingenting har en plats. Så tänker ni. Vart i badrummet gjorde jag också när jag kom hit första gången. Det är in här. Det går bra. Vi går inte att locka här direkt. Vi tar det senare. Det här som vi gör nu med att liksom resa från en plats till en annan. Det är ju... Det är lite jobbigt och sådär i värmen, det är det, men det är så värt det, för man vill gärna komma runt och se olika platser och sånt. Och typ om man jämför rent av från typ Koh Lan som vi kommer ifrån nu. Alltså där vill man inte stanna mer än typ, för, i alla fall i våran smak, mer än typ 2 nätter, vi bara 2 nätter och det tycker jag det var perfekt. För man vill komma dit för att se naturen och liksom uppleva stränderna. Men sen resten så är det väldigt mycket så här, det är mycket moppar så man kan inte gå runt och liksom heller hoppa. För det finns inte heller så mycket hopping och affärerna stänger 10 typ. Så det är väldigt tidigt, nattlivet är helt uteslutet där. Nu tycker jag att jag låter negativ men inte så jag menar utan jag bara berättar min åsikt. Jag tycker verkligen att ni ska åka dit. Men jag tycker att man ska utgå ifrån att man bara är där några dagar och sen att det räcker och så ska man vidare. Och det är det vi gör nu. Nu kommer de, jag har åkt 2 olika taxis. Hoppar du in hjärtat? Mm. Är du med sig? Äntligen på speedbåten. Jag tror att om vi drar exakt så här all jävla information om exakt hur ni ska ta er typ till de här olika öarna och sånt, då blir det bara förvirrande tror jag. Kommer ni väl till Thailand så då löser man liksom det. Så jag tänker att jag utgår mer ifrån liksom vart vi är och vad jag tycker om placet. Nu ska vi åka speedboat då till, jag vet inte vad den heter. Det var Koh Samet vi var på väg till här. Jag måste slänga in det i vloggen så att ni är med i vad det är som försiggår och vart vi är någonstans. Nu är vi på väg till Koh Samet
Och ön vi var på innan hette då, eller den heter Kolan. Ja. Tack för trippen. Man ska betala en slant. Jag vet inte hur mycket det är, men jag tror det är 200-300 baht för att få komma in här. För någonting där, det här är typ någon national eller något, kanske naturreservat, jag vet inte. Man ska i alla fall betala, så det ska vi göra först. Utöver det så är vi ju liksom framme nu. Vi ska bara hitta till hotellet. Och jag tycker att resan har gått väldigt smidigt och bra här. Allting löser sig ju liksom i Thailand. Väldigt smidigt. Och det har inte varit så mycket väntan. Jag tycker nog det är väntan som är jobbigt när man reser. Thank you. Men det har inte varit någon väntan idag. Kom med. Och vi bor nära varandra. Ja, vi bor ju två stycken olika här. Ja, ni bor ju den där. Så. Ja, vi fanns ju in där då. Helt okej okay utsikt. Är det gott det här? Är det gott eller vad? Håll och köft. Alltså helt jävla ställe. Som någon är på att fåglarna. Det finns ingen frukost på hotellet där vi bor nu. Så planen idag här på morgonen var att vi skulle gå till 7-Eleven. Vi är här också nu, så vi har hållit oss i planen. Men att vi skulle ta med oss frukosten och sätta oss på stranden då och käka det där lite goal. Så ta lite feta Instagram-bilder och... Men det blir lite ett annat perspektiv nu. Jag tycker typ att det är lite mysigt. Titta här. Det här är ju... Jag tror jag har delat det någon gång på min Instagram story att alltså, ni måste testa det om ni aldrig har gjort det innan, att äta alltså, pålägg i en croissant. Croissant, svinggött. Men jag ska ha en toast här. Strömmen gick precis, men det hann jag inte få med på film. En annan sak som är riktigt nice, det är att det är typ bara thailändare här. Alltså det är ett fåtal andra turister som man har, alltså turister liksom från Sverige och så här. Jag tycker när jag har rest tidigare så har det varit så här att man hör svenskar ganska mycket överallt runt omkring en. Men nu är det mer thailändare, mestadels. Jag gillar det. Jag är inte så jävla känslig mot regnet. Jag sa bara det här, alltså det här med att vi inte kunde gå till stranden på grund av vädret. Men det är ju det när det blåser, då är det inte kul. Men det har slutat blåsa nu tycker jag. Så att vi sitter här nu på stranden efter planen och ska trycka lite käk här. De värmer ju alltså de här toasterna, så de, åh, alltså det är så jävla gött. Vi har köpt 4 stycken olika. Jag vet inte vilken av dem, vad du köpte? Jag tror det är spenat också i den här jäveln. Are you going to clean it now? Later? Clean? If you want. Thank you. Jag är tillbaka nu på hotellet här med min sambo. De andra, vi bor ju på olika rum såklart, så att vi vaknar upp lite olika tider och så. Och speciellt nu när det inte finns någon frukost på hotellet, så har vi bara sagt det att vi går upp när vi vill och så åker vi eller går och käkar det vi vill. Och så ska vi liksom hänga sen under dagen. Men jag vet inte vart någon av dem är nu. Jag var med min sambo nu när vi var ute och käkade frukost. Men sen så skildes vi åt och då, nu hittar jag inte han. Jag får gå en vända till helt enkelt och leta efter honom. Jag tycker verkligen om det här vädret faktiskt. Det är nice, man får ju en annan energi. Man blir ju helt av när det är så här 35 plus grader liksom. Så det här är faktiskt lite härligt. Man kan gå runt och kika på ett annat sätt utan att bli så jävla trött. Där är han. Åh, gött. Hej. Är du rädd? Ja, jag blir skiträdd hjärtat. Varför? För jag tappar bort dig. Ja, vi hade ingen plan där på var vi skulle mötas. Nej, jag gick runt och visslade hela tiden. Där. Jag visslade också. Nej. Jag kan inte vissla så högt. Jag gick tillbaka till och med det här. Jag hittade ett... Ja. Älskling.
vet inte vad farsan håller på med, om han tror att han kanske, alltså, om han visar framfötterna så kanske han får jobba nere. Jag vet inte om det är det som är hans tanke. Vad gick sen då? När jag cleanade allt det här. Har du fått jobb? Ja, nytt jobb. In Thailand. B.J. Arne from Thailand. Vad är klockan nu? Den är 11:15. Och vi sitter och håller på och fixar ett nytt hotell. Eller nytt hotell. Alltså vi ska ju... när vi lämnar härifrån sen, som vi, där vi bor nu, så har vi inget hotell bokat. Då ska vi åka tillbaka till... in till Pattaya, liksom där Jomtin som vi var i början då. Ja. Det kanske ni har sett i förra vloggen. Men vi har inget bokat där än. Så vi måste fixa det nu. Ja. Och jag hatar det. Kan någon relatera till det? Alltså jag hatar att sitta och kolla på hotell. Ja, ja, ja. För man vet inte vad man ska ta och... Och man blir orolig att, liksom, att man tar något som ser bra ut. Och så är det inte bara man väl kommer fram. Det är ju största besvikelsen. Och sen vi ska se vad vi hittar. Man ska inte gnälla, herregud. Men man blir förvirrad för man har suttit en stund och tittat på massa hotell. Vi är Thailands nationalrätt. Ja, men det var inte särskilt gott. 45 kronor betalade vi för den måltiden där. Vilket är, det är väldigt billigt, helt fantastiskt. Men jag gillade det inte. Alltså, just den rätten Pad Thai. Nej, jag tyckte inte det var gott. Det var väldigt gummi. Nej, jag fattar inte grejen. Jag köpte i morse en yoghurt. Som jag aldrig åt upp, för jag åt ju också två toast. Och det här är då en yoghurt med kolasmak. Låter inte speciellt tilltalande, men skit nu i det! Det är ju bara för att det är en kul grej, det är ändå kola yoghurt. Jag kan ju trycka den nu då när jag ändå... Lite iskaffe. Den här är svingod, den borde ni också köpa om ni är på... Kommer till Thailand, 7-Eleven. Det handlas detta, kan ta upp till en timme. Din betalning gick igenom, bekräftelse på morgon. Ja. Vad bra, men annars det ser ut som, nu har vi liksom bokat hotellet. Det blir bra, för så kan vi släppa det sen. Nu ska vi gå och få lite massage. Ta på mig. Jag ska inte ta på byxorna. Du kan ha på dig byxorna. Hon säger någonting med take off. Undrar om hon menar kläderna. Vad fan är det? Jag har en Can I get the towel? Yes, it's cold. Towel. Thank you. Hey. Hey. Shut up. Vi har bytt destination nu. Sitter på beachen i världens mysigaste. Titta de här. Och bara gott oss. Vi har utnyttjat happy hour. Så vi har beställt in lite öl. Och nu har vi beställt in lite käk. Nu har vi testat tuggben. Ta lite vatten i handen. Kattmat. Och lite vatten. Du blir så söt i alla fall. Du blir så söt. Vad fan vill du ha då? Nej, ni kommer ju vara här med oss. Kan du åka med för Sverige? Ja. Och se där kan vi... Jag vill visa grönsaksben. Happy birthday! Thank you! Please take your card. Thank you.
Vi har värsta beachdagen idag. Jag har varit här ganska länge utan att jag har egentligen tilltalat kameran på det sättet. För att jag tror det är bäst att låta bli och hålla på att ta upp den här stora kameran hela tiden. För ni vet ju det är. Den här fina, fina sanden. Den tar sig in överallt. Helt fantastisk strand. Men alltså, jag vill inte förstöra min kamera. Men jag har ju med min GoPro, det har ni sett. Så den kommer vi också använda nu. Vi ska gå ner och snorkla. Och vi hoppas då såklart på att det kommer vara mycket fisk. Vi har erfarenhet sedan tidigare om att få se väldigt mycket fisk. Vi måste bara hitta de här bra ställena, för det är just här. För vi har inte varit här innan, som sagt. Så vi ska gå ner och göra det nu. Vi har suttit här jättelänge. Vi bara äter gott och dricker gott. Jag har solat lite också. Fan, jag älskar att snorkla. Men vi har inte hittat något bra snorkelställe än i den här videon. Det har verkligen varit jätteoklart i vattnet. Liksom mycket sand och sånt där som har kastats runt. Och det gör ju väldigt mycket. Det behöver vara en bra beach day till 100% för att det ska vara bra att snorkla. Och det här, nej, det lyckades inte. Okej, vi ska checka ut härifrån idag, så att om ni ska få lov att se hur det ser ut här där vi bor. Så är det nu. Gör ni? Jag är så varm. Okej, ja, men det är ju väldigt enkelt, som också det har varit i de andra hotellerna. Det är ju liksom så här, det är en säng, en konstighet. Jag sover som en gud i den här sängen. Riktigt skönt. Jag har också erfarenhet sedan tidigare när jag varit i Thailand, och det blir ju helt enkelt att jämföra med tidigare såklart. Att det har varit lakan man sover med, så har inte varit fallet på något av de tre hotellerna vi bott på hittills. Och jag gillar det, för man har ju aircondition, så det är inte så att man svettas. Nej. Men ja, det är väldigt fräscht. De har varit riktigt duktiga med städningen och sånt här. Så jag har ingenting att klaga på faktiskt med det här stället. Han har en garderob. Här har de också safety box ifall man vill låsa in grejer. Det har de inte haft på de andra ställena. Jag tycker ändå det är ganska skön grej att kunna göra och låsa in. Men här inne då har vi badrummet. Inga konstigheter. Väldigt basic, men jag tänker att det ingår ju verkligen att man måste ju visa hur det ser ut där man bor. Sen då, nu ska vi åka tillbaka idag in till Pattaya liksom, fastlandet om man säger. Och nu kan jag liksom dra då som en färdig recension efter att vi har varit både på Koh Lan och Koh Samet. Det här är Koh Samet. När jag kom hit och sa jag tycker om den här ön mycket mer än Koh Lan. Och det var ju typ så här för att det här är större, och tänker man, här finns det mer möjligheter. Men det som jag har insett nu när man har varit på båda öarna, och man kan jämföra liksom så, det är att varför åker man ut i en ö? Man åker... Vi gör ingen sari. Ja, men jag har ju inte skleder på mig. Ja. Varför åker man ut i en ö? Det gör man ju, eller i alla fall i mitt fall, för naturen. Man åker inte ut i en ö för shopping, eller för att festa, eller för maten, eller massagen. För det finns lite mindre i fastlandet. Så det är ju... för naturen. Och då skulle jag vilja ändra helt från det jag sa, att jag älskar Koh Samet mer, till Koh Lan. Jag tycker Koh Lan ska man åka till. Åk hit också, absolut, det är ju så. Men naturen är finare på Koh Lan. Stränderna var klarare, i alla fall utav det som vi har sett. Vi har inte hyrt någon moppe här. För det blir aldrig så, ju pallant helt ärligt, åka mer. Alltså, jag har åkt mycket moppe. Det var blött också. Ja, det var blött så det var farligt. Vi såg en som ramlade på moppe och ja. Ja, ni får bestämma själva, men det är bara mitt tips. Jag tycker åk till Koh Lan om ni vill åka till Finas. Man kan göra det som en dagstripp också. Det kanske vi kommer göra igen innan vi åker hem. En Koh Samet, alltså jag ångrar inte. Det är jättetrevligt och så, men det är ju en vanlig strand liksom. Och så är det lite affärer och sånt. Det är precis som inne på fastlandet egentligen. Ja, så vi ska packa det sista nu och sen så är det dags för oss att checka ut härifrån. Så jag tänker att det här är det för den videon. Jag kommer att vlogga mer här nere, men nu ska vi liksom, nu är det bara så här tillbaka till, ni har ju sett det, taxi, speedboat. Taxi igen och så checka in på det nya hotellet. Jag är skittaggad på det. Hoppas att det är bra frukost där. Tryck på like om ni gillar de här Thailandsvloggarna. Så kickar vi den och så ses vi helt enkelt i nästa video.